Du ska få lite blommor och en, som tradition, se en liten fototavla. Men först tycker jag du ska få säga några ord själv. Hur du jobbar på Tegelbruksmuseet. Ja, tack Lennart och Hebby nästa. Det här, man blir ju alldeles mållös som det heter. Jag har ju, och inte bara jag, varit med då sedan början 1995 där vi slog upp portarna i stationshuset där nere. Och museet då har ju förhoppningsvis, tycker jag då, utvecklats under resans gång. Och vi har varit många som på olika sätt har hjälpt till här. Det ska vara visningar av utställningar. Det ska vara utställningar som kommer på plats. Någon ska också se till att inte kassakistan läcker allt för mycket. Det ska finnas en väl fungerande hemsida. Och det är en marknadsföring som blir viktigare och viktigare. Vårt kontaktnät vidgas varje år. Och det gör då att det är mycket så kallat administrativt arbete, men som är väldigt kul det också, om man får någonting tillbaka. Va? Och jag vill framhålla att alla då som har hållit på här nere har gjort ett väldigt viktigt och, ja, de har gjort ett tungt jobb. Trägna arbetare i den så kallade vingården. Ingen lyfter i den lätta ändan, om det nu heter så. Och vi försöker att utveckla det här till något vi kan kalla för Hebys kulturhus. För det är inte bara den där viktiga tegelepoken vi försöker att visa så gott det går. Den är väldigt, väldigt viktig. Vi har också varje år olika separatutställningar då. Och de får inte se ut hur som helst, utan det ska vara som ett smörgåsbord och inte som en pyttepanna, va? Utan man ska plocka i sig rätter och de ska smaka bättre ju längre in och högre upp i huset man kommer. Och det är alltså det ideella arbetet som ligger bakom de framgångar vi, ja, har haft. Och idag var det som Lennart sa, det har varit folk ifrån Holland i söder till Arvidsjaur i norr. Så att det har varit en blandning och alla hittar hit. Och det tycker jag är roligt. Och så här då ska vi fortsätta, är tänkt, att jobba ideellt, göra så gott vi kan för Heby här. Sen det är klart det känns lite märkligt att som uppskötter stå här och ta emot Heby nästas pris. För där nere i Östergötland, där har de en speciell dialekt som ni förstår. Den inte riktigt begriper vad de säger. De vet inte ens vad Heby är och kanske inte ambassadör heller. Och kombinationer de aldrig har talat som kan berätta för. Och jag då som har kommit där, jag kan ju säga fortfarande 1965 så fanns det sån här... där prästen åkte ut i byggarna och höll husförhör, alltså. Så det är lite efterblivet där nere. Och sen, jag kan ju berätta för första gången jag kom hit, det var jag och en kompis som fick för oss då att vi skulle åka upp till Dalarna midsommar och slå runt. Och det första vi fick se här, det var ju silos, alltså åkt fort förbi det här stället, va. Andra gången jag kom hit, det var i samband med att de skickade upp mig mot Lasse Lindberg i någon brottningstävling. Jag vill inte berätta hur det gick, men jag minns att jag hade blåmärken, blomkålsöron och knäckt självförtroende. Men sen träffade jag Lasse för bara ett par timmar sedan och då var han betydligt beskedligare. Men det är lättare att hålla på med en pingisboll än att leka med Lasse, det kan ju ta en för. Sen då dröjde det några år till när kärleken drog mig hit, va? Och sen blev man fast. Det finns så mycket fint här i Heby och människorna är så jäkla trevliga här. Och jag ser att ni väntar på brölöl i fortsättningen här. Ha en trevlig afton. Tack för mig.
En fototavla. Då är det en tavla av Thomas naturligtvis. Tyvärr så blev den här för ljus och jag har beställt en ny som ska bli bättre kvalitet från här. Men den hann inte komma, men du ska få den senare. Jajamän, varsågod. Vi tar här, vi har ju så många fotografer här och vill ha en bild här. Ja, de vill ha en bild. Håll i den här. Du får ta en bild också. Thomas funderar att det är två stycken som har blivit Heba-ambassadörer som är med i Bröderna Bröd, och nu funderar han om han får vara med där också. Kåke, hur är det där? Och Leffe, det får ni fundera på. Jag kan vara truckbärare. Truckbärare kan han i alla fall ställa upp som. Jajamensan, jag tycker vi ger Thomas en rungande stor applåd till årets Heba-ambassadör 2015. Om en liten stund kommer alltså Bröderna Bröl här. Kommer att dyka upp och jag kan passa på att bara göra lite reklam för vad som komma skall här. Om ni kollar bakom er så ser ni att det kommer några fulingar där.